Den 6 juli sprängdes The Georgia Guidestones, som kallats allt från USA:s Stonehenge till Satans budord. Det var ett granitmonument med vad som sett ut att vara instruktioner om hur världen bör styras enligt 10 budord, var i det första budordet fått mycket stor men sannolikt missriktad uppmärksamhet. Budordet lyder: Maintain humanity under 500 million in perpetual balance with nature. Det är nämligen viktigt att komma ihåg att missriktad samhällskritik kan göra det nedlåtande epitetet och samlingsnamnet konspirationsteoretiker synonymt med paranoid idiot. Och ett sådant epitet är ett kraftigt verktyg i att bekämpa också den som avslöjar korruption och brottslighet. Det drygt 100 ton tunga monumentet beställdes under hösten 1979 och stod klart i mars 1980. Beställaren skulle ha sagt att idén till skapandet av detta monument uppkom redan 20 år tidigare, men inte aktualiserats då. För er som behöver förtydligande så betyder alltså maintain, bibehåll. Med andra ord, en uppmaning till att bibehålla mänsklighetens antal till 500 miljoner invånare på planeten i balans med naturen, alltså in perpetual balance with nature. Många har uppfattat detta som en uttalad plan om att drastiskt minska befolkningsmängden. Med bakgrund av det jag kommer att berätta är min slutsats att detta är fel. Faktum är att kärnvapenhotet spred oro och skräck i världens befolkning under 1950-talet, då idén till monumentet uppkom, och bergrum byggdes då liksom senare också detta monument i urberg av granit i hopp om att dessa skulle överleva även ett kärnvapenkrig. Den totala kataklysm som ett kärnvapenkrig skulle innebära för mänskligheten trodde man skulle innebära att ett mycket litet antal människor, om knappt några alls, skulle överleva. Efter en mycket lång tid under jord skulle människorna förhoppningsvis så småningom åter ta sig upp till jorden för att finna allt förstört, förutom skyddsrummen och granitmonumentet, The Georgia Guidestones. Syftet var sannolikt att uppmana mänskligheten till att, om antalet människor redan var lågt, inte överstiga ett antal vars närvaro på jorden skulle fördärva natur och miljö. Om nu människan redan fördärvat så mycket som Albert Einstein uppgav, att det enda vi vet idag om tredje världskrigets vapen är det att det kommer att lämna oss blott med pinnar och stenar som vapen till ett fjärde världskrig, så skulle vi kanske kunna undgå att hamna där igen om vi var färre att dela på allt det som jorden har att erbjuda. Ni kommer nog förstå det konceptuella i att granitmonumentet alltså slutligen sprängdes. I början av 60-talet undertecknas Partial Test Ban Treaty, som alltså förbjuder kärnvapentester med undantag för tester under mark. Behovet av granitmonumentet minskar således då framtiden ser mer ljus ut och kärnvapenkrig betraktas som mindre överhängande. If this treaty fails, it will not be our doing. And even if it fails, we shall not regret that we have made this clear and honorable national commitment to the cause of man's survival. Detta undertecknas mellan öst och väst 1963, alltså året efter Kubakrisen. För att fastställa att inga ytterligare kärnvapenprov genomförs upprättas i USA projekt Vela, vilket är byggandet av en mängd satelliter med uppgift att övervaka jorden. Den 22 september 1979 uppstår dock Vela-incidenten, vilket var upptäckten av ett misstänkt kärnvapenprov mellan den norska ön Bovetöyn och den sydafrikanska ögruppen Prins Edwardöarna. Misstankarna riktas mot Israel och Sydafrika och rädslan för ett nytt oberäkneligt kärnvapenhot uppstår på nytt. I mars 1980 står som sagt det Georgia Guidestones färdigställt. Vi gör en tillbakablick. Det är tidigt 1940-tal och industrijätten Norsk Hydro säljer tungvatten till Nazi-Tyskland och deras kärnvapenprojekt. Nu är det alltså ännu flera år kvar till amerikanska kärnvapen och det att atombomberna briserar över Hiroshima och Nagasaki. Det är alltså innan det kalla kriget. Hela historien av inblandade är än idag inte avslutad och än mindre var den det på 1950-talet då den nybildade staten Israel vill köpa tungt vatten av Norsk Hydro. Det får ett nej på grund av att en sådan affär skulle påverka försäljningen av konstgödsel till stora kunder i arabvärlden negativt. Så istället levererar Norsk Hydro tungt vatten i löndom via det halvstatliga bolaget Noratom, som utåt sett är den officiella säljaren.
affären. Norge får genom affären inspektionsrätt för att inspektera tungvattnet ej brukas för att tillverka kärnvapen. Men i början av 1960-talet uppstår oro i USA, och under John F. Kennedys tid som president uppmanas Norge till att inspektera verksamheten, och det sker genom inspektören Jens Christian Hauge. Han var tidigare norsk försvarsminister som under åren 1962-83 också sitter i ledningen på SAS. Han kommer att ljuga om sin vistelse i Israel. Först 1979 publicerar forskaren Sverre Lodgaard en artikel om tungvattenförsäljningen. Vid en tidpunkt då det misstänkta kärnvapenprovet i närheten av norska Bovetöyn, världens mest isolerade plats, förbryllar världen. Under 80-talet ger också den amerikanska icke-spridningsexperten Germil Holland sig in i ett målmedvetet arbete för att avslöja det norska kärnvapenfusket. Hösten 1986 avslöjar den avhoppade israeliska kärnkraftsingenjören Mordecai Vanunu i Sunday Times det israeliska kärnvapenprogrammet. Mordecai Vanunu kidnappas och sätts i isolering i Israel. Så givet det norska samarbetet och att landet bedrev verksamhet vid norska nära Antarktis, alltså som redan 1977 fått en automatisk väderstation, men ändå under en månad först under 1978 och sedan 1979 bemannas för att mäta någonting, alltså vädret, eller ja, kanske något annat vid den här tidpunkten. Klargjort är i alla fall då att Norsk Hydro med en inspektör och NATO-förespråkare Jens Christian Hauge, som åren 1972-74 även var styrelseordförande oljebolaget Statoil, och att den norska staten försett Mellanöstern och dess redan många konflikter med ett kärnvapenhot. Man bör kanske inte behöva tillägga att det är oro på oljemarknaden vid den här tidpunkten, att det finns olja i Mellanöstern och att Norge vid tidpunkten blir en oljenation. Nuvarande NATO-chefen Jens Stoltenbergs pappa Thorvald Stoltenberg, vid tidpunkten utrikesminister, försöker få till stånd en fullständig vitmålning av affären där lögnerna från inspektionen vid Demonas anläggning skulle hemlighållas. Ingenting om Norges roll i Israels anskaffning av kärnvapen vill man avslöja, men för ett sådant agerande fick Stoltenberg inget stöd. Först 1990 köpte Norge istället under nästa regering tillbaka cirka 10,5 ton av det 20 ton tungvatten som sålts, med förklaringen av att det övriga ton tungt vatten kanske hade avdunstat på något konstigt sätt. Med den här förklaringen är i alla fall Israel och Norge nöjda. På den israeliska sidan av förhandlingarna stod en ung biträdande utrikesminister vid namn Benjamin Netanyahu. Han som berättat att den djupa staten alltid har styrt i Israel. Jag har själv besökt Vemork i Röjkan, liksom Ljungaverk i Sverige, där samma intressen tillverkade tungvatten åt Nazi-Tyskland under andra världskriget. Det jag noterade, förutom mycket annat om hur bolag samverkat på platserna och i nutid försökt undanröja sin inblandning, var att där fanns en museiutställning i Röjkan som argumenterade för det orimliga med att Marcus Wallenberg senior undslapp Nürnbergprocessen riktad mot IG Farben, i och med att han med schweiziska firman Escher Wyss grundat Norsk Hydro och satt kvar i styrelsen under ockupationsåren till 1941, för att samma år för Norsk Hydros räkning genomföra en kapitalökning för att finansiera deltagandet i Nordisk Lättmetall AS, som kommer att tillverka med IG Farben och Norsk Hydro en gemensam aluminiumoxidfabrik bland mycket annat. Alltså en tillsats för att öka sprängkraften i tyska bomber. Historien om Orkla, Oslo-konsortiet och Wallenberg är längre än så här, och den kommer vi att återkomma till. Dock vill jag nämna att man i Sundsvalls tidning dagen efter sprängningen av The Georgia Guidestones berättade att Ljungaverk nu får en ny hemlig ägare som kommer att avslöjas i en pressrelease den 15 juli i år. Jag vill rikta ett stort tack för allt stöd från grannlandet Norge, men också till er som hjälper till med detta från andra berörda länder. Stötta gärna den här kanalen via Patreon genom att prenumerera, gilla, markera, kommentera och dela filmerna vidare. Kom ihåg att i slutet av varje arm sitter antingen en näve eller en hjälpande hand. Ta väl hand om er.